Var med nu på att det kommer vara en agent här plus att det kan komma en till. Ja, jag kommer inte hinna. 3 minuter. Du kommer få ta mig. Men jag hjälper dig in i den sista bussen. Det kommer en till agent nu när du är här så du vet. Ja. Det är en agent bakom dig. Just den FYI. Oh shit. Skjut på han. Han är död. Bra. En kvar. Vart är han? Jag kan inte se honom. Vart fan är han? Har du puls? Ja, jag pulsar, jag pulsar, jag pulsar. Ja. Där är han. Yes. Shit. 60 seconds to go. Han är död. Plocka upp den här kittet. We're in the clear. Gött. 20 sekunder. Ja, helikoptern är inte här förrän om 40 sekunder. Så du är död. Ja, du kommer ta mina grejer. Det är bara att ta dem. Ja, men du kan ju definitivt säga att du klarar det. Fan vad stort. Har du ingenting att stoppa dem här? Nej. Nej, jag är död nu. Så. Nej. Fett sjukt. Nej, för fan vad drygt. Alltså. Ja, jag tog alla dina grejer i alla fall. Ja, med ära, med ära. Tack brorsan. Varsågod. Jag kan säga till dem, jag klarade nästan 10 sekunder ifrån. Men det var fan kul alltså. Ja, jag fick 2 lådor i alla fall. Fan, alltså shit vad surt. Nej men fan det var kul. Nu kommer den. Nu kommer den, ciao. Varsågod, hur många lådor fick du? 4 va? Ja, 2 plus dina gear kits. Ja och sen får du ju spelat också ju. Se. 3 till. Så 7 totalt, det är bra. Mission complete.